Hej och välkomna till Böcker och Bärs. Idag så ska vi snacka bokmässan för hela slanten faktiskt. Och den stora delen är ju att jag fick hem lite för många böcker som jag tänkte visa upp för er. Och sen snacka lite allmänt om mässan såklart. Men först veckans öl. Och det blir ett gammalt favoritbryggeri som ju de senaste åren har klättrat upp till liksom ett av Europas mest hypade. Och det är Lervig från Norge. Jag har ju tidigare testat deras Acid Crush som var en liksom sur IPA och deras Tasty Juice som jag verkligen, verkligen gillade. Nu är de tillbaka med en IPA som heter Pärlor för svin. Den ligger på 6,3% och kostar 33,90 på systemet. Nu öppnar vi den. Alltså ni måste kolla på den här burken, den är ju så sjukt snygg. Ja, nu häller vi upp den. Alltså det är ju grumligt så det förslår. En sån där ja, men gyllene gul-orange färg. Ganska lite skum men ändå så att liksom skummet är sådär liksom luftigt och fluffigt typ. Känns, ser det också ut som att det är ganska mycket små bubblor, det vill säga rätt mycket kolsyra. Vi ser vad den luktar. Jag tycker att den luktar ganska friskt liksom. Det är ju den berömda tropiska frukten givetvis. Men den är det liksom inte det supersöta i doften i alla fall. Utan den känns ganska ja, men så fräsch och ja, men snarare åt det syrliga hållet än åt liksom mangohållet. Ja, vi ser vad den smakar. Alltså det här är ju verkligen en svinbra IPA. Alltså precis det som jag vill ha med en IPA. Det är så sjukt mycket fruktighet. Smaken är jäkligt lång alltså. Den är inte jättesöt. Men det är klart att det finns de här liksom runda fruktiga smakerna. Det är inte så liksom spritsigt eller syrligt alls. Utan den är ganska rund. Och sen så kommer en så sjukt bra balanserad beska på slutet. Nej, jag tycker mycket bra om den här ölen. Svårt om jag vågar mig upp på en femma alltså, men den är där och nosar. Jag slår till en full pott än så länge. Årets bokmässa är till ända och jag hade två fullspäckade dagar på mässan i år. Min fredag var ganska sjuk i huvudet. Får man säga. För jag kom dit klockan 8 på morgonen på en bloggfrukost hos Bonniers. Sen så avslutade jag 12 och en halv timme senare på ett mingel hos Storytel. Och däremellan så var det intensivt kan man säga. Och det här var första året som jag var press. Så jag fick liksom gå på härliga seminarier. Vilket var så sjukt skönt. Alltså det finns ju jättemycket bra samtal på själva mässan också. Men de här seminarierna, det var liksom som att gå in i någon slags, alltså inte frizon. Men det kändes som att man bara så här, att det liksom blev tyst. Det blev lugnt. Det fanns liksom någon slags, ja men koncentration där. Och man fick vila lite. Från det ganska stimmiga mässgolvet. Jag hade en svinbra mässa. Det var så skönt att Nya Tider inte var där. Förra året så kunde jag liksom inte slappna av. Nu kändes det som att jag var fokuserat på att vi älskar böcker. Och det var liksom folkfest. Jag fick med mig hem väldigt, väldigt många böcker. Så jag tänker att jag bara sätter igång och visar vad jag har köpt. Vad kan det bli? 15-16 böcker kanske. Vi börjar med en bok som jag faktiskt inte har köpt utan fått på den bloggfrukosten hos Bonniers som jag snackade om. Och det är en bok som heter Skamlös. En bok om kvinnoförtryck helt enkelt. Det här känns som en svinbra bok för att liksom fortsätta utbilda sig feministiskt. Och för att som man liksom aldrig glömma bort ens position. Så den ska bli svinkul att läsa. Efter den bloggfrukosten på Bonnier så gick jag vidare till nästa bloggfrukost. Och det var hos Hoj förlag. Och där fick jag ett gäng böcker. Och jag tänkte visa upp den boken som jag är liksom mest peppad på att läsa av dem.
Och det är Obs Flirt av Lovisa Wistrand. Det här är ju någon slags romance feel good roman. Något som jag typ aldrig läser. Men jag tänkte, what the heck? Jag kan väl försöka. Och jag behöver ju också sådana så här mellanromaner mellan de tunga böckerna som jag ju mest gillar att läsa. Sen köpte jag såklart lite barnböcker också. Och den här boken, Nisse och Nora får bråttom, har jag redan snackat med förlaget om att de ska skicka. Men det glömde jag bort i mässvimlet. Så jag tänkte, åh, den här verkar kul. Så den köpte jag. Den är då skriven av Lisa Moroni och Emily Andrén. Sen är min unge galen i Greta Gris, så jag var tvungen att köpa en Greta Gris-bok som heter Gapa stort, som handlar om tandläkaren. Slutligen då i barnboksgänget så var ju en av dem som är med i vad vi pratar om när vi pratar om böcker, Alex Haridi, har skrivit en ny Muminbok som jag såklart var tvungen att lägga vantarna på. Julen kommer till Mumindalen. Det här tänker jag är en liten julklapp till Lilleman här hemma. Nu kommer vi in på alla pocketböcker som jag köpte. Ja, det blev liksom pocket bonanza när jag gick loss. Och den första jag tänkte snacka om är Exit West av Mohsin Hamid, som ju var typ förra årets stora snackis både utomlands och i Sverige. Så ser super mycket fram emot den här boken. Det är väldigt, väldigt mycket snackisar som jag liksom inte har läst än, som jag kände att nu är det dags för mig att komma i kapp. Till exempel med Hemmet av Mats Strandberg. Älskade ju Färjan svinmycket, så är så sjukt peppad på hans senaste skräckbok för vuxna som utspelar sig på ett ålderdomshem. Sen var jag tvungen bara att köpa De kommer drunkna i sina mödrars tårar av Johannes Anyuru. Jag har ju ännu inte läst någonting alls av Johannes Anyuru, så att det är ju liksom, det är bara på tiden. Och den här ska ju vara fantastisk. Sen var jag också tvungen att köpa den andra boken av Claire McIntosh som heter Jag ser dig. Jag älskade ju Jag lät dig gå, som jag snackade om för ett par veckor sedan. Så är sådär sjukt, sjukt, sjukt peppad på. Det är väl inte uppföljaren alls egentligen. Men det är ju liksom samma författare och förhoppningsvis lite samma stil. Savage Reads Simon har snackat om I en mörk, mörk skog av Ruth Ware, som också är en thriller som jag inte minns någonting alls om, mer än att han gillade den asmycket. Så, och han gillar också Claire McIntosh, så jag tänker att det kanske kan vara något för mig. Sen så vet ni som har tittat på den här kanalen att jag älskade Rich Boy av Caroline Ringskog för Adanoli. Så jag var tvungen bara att köpa hennes första roman, Naturen, som enligt uppgift faktiskt ska vara ännu bättre. Så det hoppas jag mycket på. Sen har ju Elise Karlsson precis släppt en ny bok som heter Gränsen. Men eftersom de lite verkar hänga ihop på något sätt, i alla fall omslagsmässigt, har ingen aning om de gör det innehållsmässigt. Men jag kände att jag ändå ville börja med Linjen, som väl är hennes debut, tror jag. Som blev så tokhyllad så det var inte sant. Handlar om att vara arbetslös, tror jag. Ja, nästa bok som jag bara har längtat efter att få läsa är Just nu är jag här av Isabel Ståhl. Det här har ändå varit någon slags vattendelare. Delvis. Vi får väl se vart den landar i mig. Men jag tycker om att testa liksom nya författare. Och den här blev ju ändå väldigt, väldigt uppmärksammad när den kom. Så jag måste ju testa den. Nu inser jag ju här att jag har liksom bara kastat mig in i tusentals böcker. Och glömt liksom halvtidsdrickningen. Det har hänt på det senaste. Vet inte varför. Men vi tar det nu, vet jag. Det är något lite talligt i den också. Alltså som trädet tall. Något som känns lite skogigt, som väldigt väl kontrasterar med liksom den tropiska frukten. Bäskan är lite snällare nu än vad den var i början. Men fortfarande väldigt, väldigt bra. Det finns en känsla av att den känns lite avslagen nu, tycker jag. Som att den liksom har tappat sin geist. Nu har jag ändå några synpunkter på den. Så då får den åka ner ett litet snäpp till en superstark 4. Då har vi bara 3 böcker kvar.
Den tredje sista boken är Vända hem av Yagyasi. Det här handlar ju då om två systrar. En som växer upp i Ghana och en som växer upp i USA. Och de är ovetande om varandra. Och sen antar jag att de förstår att den andra systern existerar. Det här är en sån bok som säger, som folk liksom berättar att, att den liksom påverkade dem så fruktansvärt mycket. Och sådana böcker älskar jag ju. Så att den här är superpeppad. Sen en bok som jag i alla fall tror är lite mer lättsam, även om den nog innehåller ångest, är Eleanor Oliphant mår alldeles utmärkt av Gail Honeyman. Den här beskrivs ändå som en rolig berättelse, även fast den förmodligen är ganska ångestdriven också. Men det känns som att det här är ju en sån väldigt bra mellanbok, kanske mellan liksom Homecoming och De kommer drunkna i sina mödrars tårar, så behöver man ändå någonting som är, ja, men lite åt det roligare hållet. Sista boken, ännu en svensk ny författare som liksom har bara blivit gigantisk på det senaste året. Och det är Agnes Lidbeck. Hon har ju också släppt sin andra bok ganska nyligen som tror jag heter Förlåten. Men precis som Elise Karlsson så känner jag att jag vill läsa debuten först, och den heter Finna sig och ska enligt cirka alla människor vara fantastisk. Det var de 16 böckerna som jag fick med mig hem ifrån bokmässan. Har ni läst någon av de här böckerna så får ni supergärna berätta vad ni tyckte om dem. Nu kör vi slutbetyg på veckans öl. Nu tycker jag faktiskt att den är lite citrusig igen. Det hindrar ju inte den från att vara väldigt, väldigt god fortfarande. Det blir en stark 4 till Pärlor för svin av Lervig. Det var faktiskt allt som jag hade att bjucka på idag. Prenumerera jättegärna på kanalen om du inte redan gör det. Gilla klippet, så hoppas jag att vi ses nästa vecka igen. Ha det bra, skål!